Men då tänker jag när allting ska dela sig. Ja. För att nu får vi ha ett stort, väldigt stort rör ju som är två våningar. Ja, fast det kommer de här under här. De kommer att åka av ganska snabbt. Från, eller just det, ja, så jag tänkte att för att den här vägen här ju. Ja. Hör ju till den under. De hör ihop så ju. Ja. Och jag tänker om man har ett tvåvåningsrör, kanske att man har glasat också så att man ser. Och när man kommer här så ska dela sig i två. Då får man ta, då är det typ en vägg här som delar de bara. Och när de delar sig nästa gång, då får den här nedervåningen åka upp. Så får, alltså man får helt enkelt leda upp dem på något sätt. Jo, det måste man nog göra. Ja, det är sant. Får jag gräva ut det här? Vad? Kolan. Kolan? Ja. Nej, fan, gör det med rätt pickaxe. Vad är med rätt pickaxe? Alltså att du har fortune bara. Ja, jag har ju det. Okej, bra. Och så ger du mig kolan alltså. Ja. Ja. Det är mer tveksamt. Ja. Nu ska vi se här. Nu är de två där. Förvånar mig själv att jag inte har någon redstone på mig. Wow. Det jag tänker om vi ska ha två rör, då borde den här undre här nästan gå till rätt höjd direkt här i backen. Mhm. Så de får gå väldigt smalt nära varandra liksom. Det är lite litet problem faktiskt. Att det blir så nära marken den kommer ligga. Det skulle vara bra om det gick högre upp än detta. Eller så gör vi att allting fixas innan. Fan vad mycket kol. Det är nästan lättare så. Att vi gör att de här vägarna som är här. De åker upp här. Direkt till de här uppe. Och så gör vi att de där uppe. De har liksom två mellanrum från varandra. Så att det kan komma upp en sån här emellan på varandra. Mm, okej. Det är nog bättre att göra så än att ha ett alltså dubbelvåningsrör ända bort så. Liksom. Men då får vi ha... Ja, det måste vara tre emellan då. Ja, det måste det vara. Det kommer ändå bli ett väldigt tjockt rör, men det kommer vara väldigt högt upp. Det är ju det. Det är det som är bra, att det ligger i den höjden där uppe. Ja. Istället för att det kommer bli väldigt brett rör. Ja. Men det kommer ju se ganska grunt ut också, om det bara sticker ut ett stor jävla rör liksom. Och sen delar den sig till två små. Mm. Och sen delar sig dem till två små ytterligare sen då. Ja. Det kommer se grunt ut. Så vi gör att den, liksom här är ju stationen. Då går de upp till varandra och sen går det ut ett stort, stort rör här. Som går ungefär dit du sa. Och sen går det ut två små rör ur de här. Ja. Och sen då ska ju en här och kanske åka bakåt och framåt. Och den här ska åka åt framåt och fram. Ja. Det kommer nog se ganska runt ut. Då är frågan hur... Screw you. Vad gör ni? Jag snor hennes kol. Min kol. Det är min kol egentligen. Nej. Vadå nej? Jag såg det först. Åh, nu fick jag till problem. Vadå? De här... Det är bättre om vi har ett A-stort rum här med, som är lika långt som det andra väl? Eller? För att nu när de är så nära, till exempel den här... Den ska ju in liksom i den ovanför mig nu. Mm. Och sen
Eller kommer det... Alltså... De här nere måste ju bredda sig också. Ja, det är just det. Och det är ju det som är problemet. Men om man gör så här, att man tar bort den här lilla upphöjningen som är här. Ja. Och så kör man den rakt i samma höjd fram till detta, så är det lite halvt i marken. Där så tar de sig och delar sig så att de passar in exakt där de ska sitta här. Och då så leder man dem upp och så får det bli ett stort rum. Som ett rör som breddar sig, om man säger så. Ja, då kan vi lika gärna nästan göra att de här breddar sig väldigt långt in här. Typ, alltså, de åker ju här. Och de kan inte bredda sig direkt, för det har jag också tänkt på. Men vägen är inte tillräckligt... den går inte ner tillräckligt snabbt här för att kunna bredda sig direkt. De måste bredda sig efteråt. Mm. Alltså, men de kan bredda sig i det här området som du står i nu. Ja, liksom här någonstans typ. Men då kommer jag på en sak. Då får vi vänta med att bygga den här tax-free-arenan för att det kommer påverkas ganska mycket där. Ja, det kommer det. Men vad är det? Eller? Jo, det kommer ju drabbas ända till hit kommer det. För att här är ju sista, så att den kommer ju liksom... Det kommer ju vara väg bredvid den här. Så här kommer det drabbas till. Så det är inte så stor drabbning på den. Nej, det är för sig. Vi kommer inte drabbas överhuvudtaget, för att jag har lagt all redstone så att du har det här blocket kvar i höjd. Alltså det här taket här. Det är den marginalen. Nej, redstone går inte lägre på något ställe. Än nej, det är just det jag tänker. Redstone har inte någonting med det att göra liksom. Mm. Och tax-free-grejen kommer inte heller göra stor skillnad. Men om vi säger att vi drar in här liksom. Jag skulle helst vilja dra in så långt som möjligt så att man inte riktigt ser det utifrån. Där är din redstone-koppling där. Ska vi se hur långt ut vi ska dra då? Jag drar fram en F. Alltså det lättaste är ju först om du går upp här uppe och sätter ut... avståndet. Ja. Tre emellan på varje. Så har vi ett mätvärde. Ja. Vi tar bort de här. Ska vi se där. Och man åker tillbaka på vänster, så att det här ska det vara liksom en en gång där. Och sen ska det vara en gång där. De här gångerna ska ju inte vara där, så att jag lägger inte ut så mycket, för att då kommer vi behöva ta bort. Och en där och allting. Så det är alla gånger som ska in. De ska vara på de områdena, men de ska inte vara exakt där. Och sen ska den här gå ut också. Så. Då har vi dem att gå efter. Då kommer röret bli så här tjockt alltså. För fan vilket jävla grymt rör. Jäklar, vad mäktigt. Ja. God. Den här rail eller roadporten kommer ju vara lite mäktigare än den gamla, kan man säga. Det här kommer vara den snyggaste. Ja. Allt blir klart alltså. Ja. Det här kommer se jävligt bra ut. Japp. Okej, då kör vi den här helt enkelt. Ska vara här. Och där är på Z-värde, är vi räknar nu, va? Ja. Z-värde 41. Då ska vi gå in här. Gå till den här kanten. Dra in här. Och gå till 41. 41 har vi här. Då ska den vara en längre än det. Så att det får plats med trappor. Och på andra sidan. Har vi räknat ut någonting här. Ska vi se. Den här, den är på 59. Då ska vi ta och dra in här till. Vi kommer till 59. Oj, här är 59, så en till där. Så. Då har vi marginalen här då.
Här kommer den här ut. Då vill du dra bort hela det här området då? Ja, hela det här ska bort. Vi gräver bara hit ut så länge så att... Okej. Okay. Bara så att vi ser sen hur vi ska göra. Det kommer bli ett jävla monster här alltså. Fan vad grymt. Jag älskar, det jävla bra ut. Jag älskar att bygga liksom stora och mäktiga grejer. Och speciellt när det har teknik att göra liksom, för det här är ju liksom en sak som faktiskt antagligen kommer att användas ganska mycket. Kanske inte just nu, för att just nu är det inte så många städer som är liksom på ytan. Många går via nedder och grejer. Men jag gissar på att folk kommer börja använda det här ganska mycket när det väl... när det väl börjar komma fler städer som man bara åker till istället. Ja. Yep. Precis som roadport användes liksom. Ja. Det ska det också grävas ut på andra sidan. Ja. Ja. Ända ut till hit så jag ska göra marginalen här. Så. Jag har en jävla bit att gräva ut här. Alltså det går så jävla snabbt med de här pickaxen. Och god, vi är typ färdiga då. Ja, den här ska ju leda ända ut så att vi kör ända ut till runt hit någonstans i stället. Så det är bara att köra. Och då ska vi också ända hit bort. Älskar ljudet när folk gräver. Det är underbart. Och det är så jävla kul att gräva bara för det går så snabbt. Ah, gräva snabbt, det är så gött. Kommer aldrig någonsin använda en vanlig pickaxe igen. Nej. Det känns så jävla segt och värdelöst nu. Ja. Tänk att gå och ha en träpick nu. Fy fan. Det måste jag testa. Vad gör det? Jag är på väg. Fan, länge sedan då man använde det. Och här kommer vi ändå åka upp. Så att här kan gräva ett steg. Sådär. Det ska vara ett jävla stort rör här. Och vi ska ha vägarna att de leder upp i respektive. Det jag tycker ser lite konstigt ut är att den här vägen, den här sidan tycker jag ska vara större. För att här är liksom, här är jag anpassat efter den hemvägen. Och vi skulle bara behöva ha efter hemvägen. Men vi kanske ska ta med hela vägen hit bort bara för att få båda rören likadana. Vänta, det hänger inte jag med. Inte jag. Nu ser jag alla de här railroaden här uppe. Mm. Den här vägen här nere som är grävt ut precis, den är anpassad efter just hemvägen. Det vill säga att det är vänstra eller... Jaha, nu ser jag vad du menar. Det högra spåret i detta fallet då. Mm. Nej, vi måste skriva ut mer på den här sidan för att det ska vara lika stort. Ja, för att det kommer ju, spåret kommer inte vara lika nära väggen. Men det kommer ju se bättre ut när båda rören är exakt likadana. Ja. Så att vi får gräva ut en lite två steg till här. Bombade bombade dambe dam bam bam bombade bombade dambe dam bam bam bombade bombade dambe dam bam bam. Varje gång man ska sjunga någonting i video så får man sjunga, komma på någonting själv bara för att man inte vill att det ska vara copyrightskydd. Jag gör det varje gång. Jag tänker på en låt och stänger, nej fan jag får inte sjunga den i en video. Alltså det är säkert inte stort krav på det heller, men får man inte ens nynna på den bara? Nej, jag tror inte man får det faktiskt. Så att jäklar. Så att varje gång jag ska, vill sjunga en låt så bara försöker jag komma på en låt som jag vet inte är copyright skyddad av mig själv. Nu ska de här vägen också leda upp här. Och de ska leda upp så tidigt som möjligt så att helst ska de liksom redan ha hunnit upp när de väl... Ja, vi kör en minimumgräns. Det är bra.
Dun, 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 dun. Är det en låt? Kanske. Jag vet inte. Jag vet aldrig. Jag hoppas inte det. Vi får väl se när du lägger upp videon. Jag kommer bli flaggad för copyright skydd. Mm. Okej, den ska vara uppe vid de här pelarna, säger vi. Vid det här tillståndet. Den får 6 block på sig och går ner under. Okej. Så vi har någonting att gå på här. Oj. Nej, oj säger man inte. Kolla här, nu har vi 6 stycken här. Det vill säga att den vägen du byggde där, den ska inte existera. Den här vägen ska inte existera här. Nej. Utan det är just den delen som ska gå neråt. Så det här blocket ska den börja från. Den här ska den åka ner liksom. Okej. Ja, jag tror det kommer bli någorlunda bra helt enkelt. Vi testar. Så, där har vi ett sånt block. Där har ett sånt block. Vi får sätta sån här... trappor också här under sen. Och då menar jag liksom trappor i den här formen. Mm-hmm. Brick trappor. För att de ser ganska bra ut in i Clinton. Alltså det jag tänker att de här vägarna kommer inte sväva på något sätt. Det kommer, det här röret kommer ju utvidga sig fram tills tills den här trappan som Frida stod på nu. Och då kommer hela röret gå uppåt och gå in i det andra röret. Ja. Just det, det kommer det. Så att det... Jo, det är sant. Då kommer det vara trä runt allt det här och grejer. Mm. Så att det kommer se bra ut ändå. Det kommer vara som två stora rör som går ovanför varandra och sen går det ena upp i det andra liksom. Mm. Det kommer hela monster trafik här. Den här blir motorväg. Ja. Jag undrar hur många det är som egentligen kommer att använda det här. Ja. Ingen aning. Är det för tidigt? Här. Nej, jag tycker det är lagom. För att tänk sen att rörets topp kommer ju bli tvungen att... Nej, den kan gå ett steg, ganska många steg högre. Okay. Och i värsta fall kan jag ju byta ut redstonen där. Den kan mycket behöva clinstone där istället för cobblestone. Det är sant. Det är väldigt, väldigt sant. Då kan vi utnyttja liksom hela grejen. Ja. Sen kan jag, den bakre delen kan jag höja upp ett steg till också. Ja. Ja, då är det lugnt då. Då kör vi då alla de här andra vägarna från samma gräns här. Det här kommer vara där. Kommer stå. Det här känns som ett ganska galet bygge det här. Ja. Det är liksom, det är inte det största bygget eller det mest tekniska, men bara för att det är en blandning av både teknik och stort liksom. Det är det som gör liksom skillnaden. Det känns så mäktigt när det är elektroniskt och det är så jävla stort också. Jag älskar stora maskiner. Det är du säkert. Frida. Va? Du är en stor maskin. Okej. Okay. Eller nej, för då skulle jag älska dig. Jag ska. Dissen! Jag ska ju. Tvärtoduvorna här. Nej. Vem har grävt ut vägen när den inte ska gå så här? Nej, det var trä som lånar ut som är bort. Jaha, okej. Okay. Nästa väg ska gå någonstans. Någonstans ska den gå. Ska vi se, 1, 2, 3, 5 emellan. Okej, 1, 2, 3, 5. Den ska börja här. Nej. Jag kan ta bort den där. Det var inte många inne på servern klockan 19 då. Det var bara Kevin och jag. Mm-hmm. Det kändes helt öde. Extremt extremt lonely. I am so lonely. Det var inte musik du sjungde, du bara sa någonting.
Men är det du som lägger dit det? Ja. Jag förstod inte vad fan som hände. Den här är ju fel. Va? What? Vänta. Den är rätt, den är rätt. Hur kan den här vara? Ha, det känns bara... som att den här är längre ner. Är det bara fyra block emellan där? Ja, det är det. Okej, jag räknar fel. Jag gillar att du hjälpte mig på den enda jag räknar fel på.